Ingen startande kvinnor 65. Katarina Wahlstedt i start. Kvinnor 70, Birgitta Jansson, Stordalen. Bra Lotta! Kom igen Lotta! Fint Josefin! Bra jobbat! Bra Karin! Bra Helene! Bra Helene! Kom igen Rosmarie! Bra Marie! Bra rygg där! Hej Katarina! Där. Nu kommer löparna. Kommer Josefin och Lotta. Är det Josefin Hydrovåg? Bra Josefin. Snyggt Lotta! Kom igen Lotta! Nu har Karin ökat tempot. Bra Karin. Kommer Erika också. Bra Erika. Nu kommer det igen. Bra Helene. Du orkar bra. Heja på. Bra. Kämpa. Kom tjej. Bra Rosmarie! Kom igen Rosmarie! Jättebra Marie! Kom igen Marie! Vem är det här då? Therese, Nora. Jag trodde det var Judith Wolder. Heja på Therese! Heja, heja! Redo! Mamma, när ska killarna springa? De startar om en kvart, 10 minuter en kvart. Kom igen, Helene!
Hej, hej, hej. Lugna ner dig lite. Kom igen nu, Lisa. Bra, Rosmarie! Sista backen! Jättebra. Snyggt, Rosmarie. Bra lopp. Kom igen, Marie! Kämpa, Marie, hela vägen! Bra, Marie! Bra, Therese! Här är mål. Det är bra, Therese!